Du står här på Fotbollsgalan med Stina Blackstenius. Välkommen hit. Tack. Ja, det är ju en fotbollsgala. Vi ska hylla många idag. Vem tror du kommer att vinna priserna? Diamantbollen, guldbollen, svårbad. Det är jättesvårt att säga. Det är många bra spelare som är nominerade i de här kategorierna. Så det, ja, det blir väldigt spännande att se. Mm. Jag tänkte vi skulle hylla herrlandslaget lite, som har tagit oss till fotbolls-VM nu. Såg du själv matchen? Ja, självklart såg jag matchen. Ja. Vad tyckte du om deras prestation? En otroligt stor prestation. Och otroligt häftigt att de ska spela VM nästa sommar. Så det är väl, ja, väldigt roligt, såklart. Om vi går över till dig själv då och kollar på ditt fotbollsår. Vad är du mest nöjd med nu under året? Jag skulle väl kanske säga att jag är mest nöjd över att jag vågade ta steget till franska ligan och Montpellier. Från tryggheten i Linköping till en lite mindre otrygg omställning till att flytta till Frankrike. Men det har gett mig väldigt mycket som fotbollsspelare och som människa, och det är jag väldigt glad över. Det känns väldigt roligt att jag vågade ta det steget. Och vad är det du känner som du har utvecklats på fotbollssidan nu när du kommer till Frankrike? Jag hade som mål att utveckla min teknik med det snabba och tekniska spelet i Frankrike, så det hoppas jag att det har blivit lite bättre. Men jag är fortfarande under utveckling och hoppas kunna utveckla fler saker, såklart. Ja, då tackar så mycket. Tack.